Hej och välkomna till en ny video. Vänta, jag ska bara fixa någonting. Full screen, just det måste man ha för annars. Annars går det inte bra på den här. Yes. Okej, okay, så, let's go. Måste komma ihåg att det är den. Okej, skitsamma. Nu har jag tänkt köra lite matcher här, så en seriös video, för de andra videorna har jag varit så här testvideo, men... Jag håller på att gosa med min katt. Ja, Joel håller på att gosa med sin katt. Okej, har vi inte. Alltså, jag älskar den här björnen, man... Här är en sån minigans här, bara... Nej, inte minigans. Det skulle vara för tungt att hålla två stycken i en varsin hand. Ja, Joel, han har en riktigt fin kamera här han kan filma under vattnet med. Jätteroligt. Men han lägger ut ibland också så här vloggar och allt möjligt sånt. Så, ni får se det. Jag hatar när det är så här någon liten jäkul nu så här fel, men alltså någon liten så här, alltså det är alltid någon liten jävel som så här skjuter ner tornen när man har byggt upp dem. Alltså det är så jävla gammigt. Där, kolla här. Hallå där. Alltså det är jättekonstigt. Just hej, vad fan, jag kan ta upp inventory. Okej, på samma, vi droppar... Ska vi droppa salt eller? Alltså alla är typ, här nu. Jag kör... Alltså jag tror faktiskt här... Det har börjat växa lite träd och sånt här. Jag tror till slut kommer det bli så här... Helt grönt här. Och allting kommer vara bra. Men i säsong 5 kommer det där ägget... Antagligen ett ägg. Kläckas och så kommer det komma typ dinosaurietema eller något. Hej san på dig, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okej, nu skäms mig. Tjena. Alltså, jag hade bara, jag tror bara precis, och så kom någon liten noob där, bara hej på dig. Jag hade inget vapen här, så den bara... Åretvist. Goddammit. Bara kolla vad Nolf dans fresh, eller den här goddammit. Jag tror jag var fresh. Jag bara, oh my god. Okej, nu kör vi. Ja, labba. Okej, nu kör vi. Det är som en gris. Tjena på dig, lilla vänner. Hej på dig, hej på dig, hej på dig. Jag kan lämna min kompis länk i beskrivningen. Bam, bam. Gamle Kent. Okej, bra. Vad ska vi dröppa nu då? jag tycker typ... Vad säger ni? Salty, för att mjuka upp en bra start. Där. Jag var med min kompis Ludvig igår och Vincent tänkte också på oss. Det var fett roligt för vi så här. Vi drog ner till spa och bada.
Och sen slutet var det bara han och jag, Ludvig och jag kvar, så vi så hoppade på en studsmatt och satte värsta typ vattengrejen under, så vi fick en massa vatten på oss. Vi bara... Det var fett roligt, så det är roligt, det är roligt. Alltså, jävla flug. Det är typ 100 flugor, seriöst. Det är bara för att det är en bondgård precis bredvid här. Shit, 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 shit. Oh, nice. Och förresten, vi kommer snart få en ny skola. Vilket kommer bli nice. För våran, så här, våran skola vi har nu den är så här tillfällig, så det kommer bli riktigt nice. Vad heter det? Saker här? Ingenting. Krädhuset var sämst. Förlut. Det kommer jag dö av någon som har pump säkert. Som sämst på Fortnite. Jag bygger min ram så blir det nog en namn att slå pump. Ember still. Onödigt. Är de ett loot där sett? Eller? Nej, det har de inte. Inga traps. Bra. Men då, det, jag hade en kista. Var inte här nere? Antagligen här. Jag hatar när man hör kista men inte ser dem. Man bara, var är det? Man vill se någon. Nej, ingen loot. Eller... Ammo box där. Yes! Pump! Min dag är räddad. Okej, okay, det är en botvaka där. Alltså, jävla... Jag hatar de här flugorna här, alltså. Jag har den där. Nej, nu har jag full kylvinterskola. Alltså, jävla flugstick, alltså. Jag hatar de här flugorna här, alltså. Åh, oh, en till pump. Det kan vara double pump. Åh, oh, seriöst, sista sekunden. Egentligen har jag 58-57 fps just nu. Men i själva inspelningen blir det 30 fps. 40, ja, ja. Ni fattar. Det är bra FPS i alla fall. Ska bara dra på lite saker. Ja, jag kan höja. Ja, min kompis här bredvid. Nej. Double pump. Så jag kan bara köpa folk i huvudet. William, kommer du ihåg? Ja. Menar till den här datorn? Ja, skitsamma. Det tar för lång tid. För är man fast mig så är det så här. Jag har en liten skräpig dator som är sämst. Jag kommer ihåg att du sa paus. Jag trodde det var så... Ej, är det en lama där borta? Den som heter Tjupen. Ja, det är lastbilen. Eller bussen. Man såg inte ens Tjupen. Alltså, jag trodde seriöst att min dator... Jag trodde seriöst att min dator, när jag var liten då. Min storbror körde en Taurus-dator. Jag bara, Taurus-dator, det har jag också. Ja, en monsterdator. Jag trodde också jag hade det, så jag bara, hej, monsterdator. Jag har MSI. Ja, han, min kompis här som jag spelar på nu, han har MSI. Så den är mycket bättre än min, om man säger så. Min är värsta dåliga dator. Men det här är den där. Hålla, hålla, hålla. Alltså, det var så konstigt. Let's go! Nu ska vi gamea. Shit. Ja. Alltså det här, seriöst, det här vapnet är det bästa som vi ser i spelet. Jag älskar det. Så vi kan bara bam, bam, bam,
bom, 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 bom. Let's go. There on. Got it. Move on there. Oh shit, another grease mods. Being a little much. And for someone noob, so. I love my hope, bro. Oh, bro. Be bra. I'll tell you. Fuck, jag har den. Nej, det var den här. Där är den. Hej, high ground, high ground. Hej på dig, vad är du nu? Fast nu är det där. Fan, ja. Där borta, han stack. Elimination, yada! Shit, jag klickar fel. Reloada. Reloada. Ej, en blå pan. Han hade ju fan bästa loot, varför fick han inte motattack? Ska han inte ändå HP på mig? Okej, här hade jag tänkt att... vad skulle jag göra nu? Just det, jag skulle fixa mitt inventory. Och sen bam. Så, och nu kommer de. Hur fan är det man gör nu igen? Oh my god. Åh, det här hatar jag. Bam, bam. Ja, nice. Kommer. Nej, det är dåligt. Fuck! Ja, vi fick en avsnitt kill förut. Ja, nej, hallå. Nu ska vi äta här, så hejdå. Jag gör en video efter. Ja, vi